Sverige är ett fantastiskt land för båtsport och båtliv. Med vår långa kust, många hamnstäder och unika skärgårdar har ett båtliv växt fram vars motsvarighet inte finns någon annanstans i världen. På samma sätt som vår kommunala musikskola la grunden till det svenska musikundret har båtklubbarnas verksamhet skapat en äkta folkrörelse runt fritidsbåten. I Stockholm har båtklubbar funnits i mer än 100 år. Nu hotas deras existens av politiker och byggföretag som vill låta den strandnära marken. När vi drog igång föreningen Båtklubbarnas dag för idag 5 år sedan så var det efter att flera båtklubbar var på väg att bli helt utraderade. Vi skulle vilja att när man planerar staden framöver, inte bara Stockholm som sagt, utan över hela landet, så tar man hänsyn till att båtklubbarna är en del av stadsbilden. Se dem som en del, en tillgång för staden och för invånarna, inte som ett problem. Båtklubbarna har oftast sina vinteruppläggningsplatser intill sina bryggor. Den marken vill städer och kommuner använda till bostäder och industrier. Men på klubbarnas varv pågår en intensiv verksamhet, höst, vinter och vår. Hamn och varv bildar en nödvändig enhet. Det största hotet idag för båtklubbarna är våra uppläggningsplatser som man gärna flyttar. Det är där aktiviteten egentligen sker. Den korta stunden med båten i vattnet är bara en del. Den gemenskap som finns runt båten och den plats där vi har uppläggningen är rätt unikt och det är väldigt unikt för Sverige. Om man flyttar båtklubbarnas varv utanför staden så ändrar man också förutsättningarna och möjligheterna för att ha ett båtliv inne i stan. Men vad är det då som gör båtklubben värd att bevara? Ja, i Sverige finns det närmare 1 miljon fritidsbåtar och det finns runt 1 000 båtklubbar som tillsammans har 250 000 medlemmar. Båtlivet omsätter 15 miljarder per år och genererar 3 miljarder i moms till statskassan. Men bortsett från den ekonomiska faktor båtlivet är så använder minst 3 miljoner svenskar fritidsbåten varje år. Det är en folkrörelse i ordets verkliga mening. Det är inte bara i Stockholm som det finns gott om vatten och där det finns gott om båtklubbar nära staden. Det är inte bara i Stockholm som båtklubbarna får det allt svårare på grund av att staden byggs ut. Och det är klart, städer måste växa och utvecklas. Men båtklubbarna har varit en del av stadsbilden i över 100 år. Låt oss hoppas på att vi i framtiden ser stadsplanering som tar hänsyn till och gör plats för småbåtarna. Båtlivet är ett viktigt och uppskattat inslag i en levande sjöstad. Låt oss värna och planera för det. För 5:e året i rad arrangerar föreningen Båtklubbarnas dag en, kanske inte demonstration, snarare en manifestation för att visa båtklubbarnas verksamhet och betydelse. Mängder av klubbar har öppet hus och bjuder in till visningar på bryggorna och provturer med klubbmedlemmarnas båtar. Dagen avslutas med att 100-tals båtar paraderar genom Stockholm till en mäktig final på Riddarfjärden. Thank you.
Framför stadshuset passerar båt efter båt efter båt för att påminna våra politiker om att man finns, att man är en viktig del av staden och landet och att man är många.